Mach sicher, mach sicher. Let's go.
Il gol di Dipper! Il gol di Stacca! Io
Defense, defense! We roepen het aan, man! Naar rechts! Schotten, de dien afschotten! Hassan, waar is dat? Waar is dat? Doen, dus komen. Stanna på positionen! Vart ni är att filma? Vart ni är att filma? Som in bo. Jag vet inte för att det är bara. Yeah.
jacka som är 22. Kontakt med din spelare. Ja. Se bakom dig. Bra! Bra! Ta dig upp bollen! Alex! Oh.
Titta på! Här är det!
klippa upp det. Kolla Leo! Fortsätt passa! Fortsätt passa! Yeah!
Nej. Ja, bra. Let's go. Men titta. Okej, gör det. Det är helt. Bix, kom igen nu, Bix. Visa lite. Bix. Passa dele!
Thank you.
Alex, what is it?
tidigt skott där. Ta den här, Axel. Thank you.
Spela bollen. Upp på er då, pojkar. Ja!
Vieni troppo là, fumo su sta.